Så var det en kollar någonstans så är det Volvo? Ja, det finns väl någon Merca kanske, men de har ju tagit motor ifrån bara. Så att, nej, det ska vara Volvo ska det vara. Det är lite kul med svenska bilar då. I förra veckan tittade vi på Anders fantastiska samling av äldre Volvo-bilar, riktigt gamla Volvo-bilar. Och idag fortsätter vi. Har du köpt husvagn? Ja, det är 1949 års modell faktiskt. Det är väl Sveriges andra serietillverkade husvagn. Först var ju SMV 1948, serieproducerade alltså. Och så kommer den här Tor Industri AB i Åby, 4 kilometer härifrån. Är den här byggd då, 1949. Och mig vetligen så är det väl den äldsta serieproducerade vagnen som är i drift i Sverige. För det finns ingen 48 i drift av SMV då. Den är lite frän. Den är byggd i aluminium och masonit. Så helt orörd. En dum fråga här, men vad är det här för koppling till Volvo? Eller var det bara att det var en frän grej? Ja, jag tycker det är lite fränt att ha en bygg så nära mig här då. Och sen har jag ju en Volvo som är samma årsmodell, en 49 PV60 som jag har tagit 49. Som är ju typ samma orörda skick då. Så de gör sig ju väldigt bra ihop. Jag har faktiskt vunnit priser på Västra Ekipage någon gång då. Nej, jag skulle inte låta bli att köpa den här. Det roliga var att vem som helst fick inte köpa den heller. Det var ju Crownstone hette han och var ordförande för campingveteranerna som hade den här. Och när jag ringde och frågade om jag fick köpa den, då undrade han vad jag hade för bil. Och då sa jag att jag hade en gammal Volvo. Att jag bodde i närheten där den byggde vagnen. Ja, men då kan du få köpa. Jag har ringt många här som har amerikanare och sådär. Och de vill jag inte sälja till för då gör de bara husvagnen mattsvart. Och sådär då. Så. Nej, men du får köpa för du har ju svensk bil. Så då fick jag äran att köpa. Här är lite fränt kylskåp då. Fyller man på kallvatten i taket här. Så blir det ju kallt här då. Fyller du på kallvatten var? Upp i taket fyller man på vatten. Och sen då blir det kallt här då under dagen. Kan man ställa in så man får en kall öl här då. Och sen använder man ju vattnet. Så fyller man på nytt kallvatten så får man ny kall öl där. Väldigt smart. Det behövs inga pumpar eller något, det är ju självfall då. Det är lite fränt. Det är inte mycket vi ska gå in på den här, men här har vi lite historia om vagnen då. Tor Industri AB. Och här fick jag av en farbror som kom förbi som har jobbat där de byggde husvagnarna. Så han visade en bild härifrån när de satte ihop husvagnen. Det är lite roligt. Står de och skruvar ihop en husvagn och så lackar de en buss precis jämte samtidigt. Det var inte så noga i verkstäderna på den tiden. De här Tor Industri byggde ju bussar egentligen då. Men så byggde de 35 sådana här. De är inte så vanliga de här husvagnarna. Fast de gjordes i 2 modeller. En 4-bäddars och en 2-bäddars. Den var lite kortare. Så fick jag en bild härifrån han som jobbade där uppe när de hade något möte där. Ja, allting gammalt finns kvar här i husvagnen. Den är som sagt var helt orörd. Det låg gamla tändsticksaskar och grejer. Originalnyckeln finns kvar här. Och här var det jättefina fack för att ställa tallrikar och grejer. Namnet Tor Industri AB. De såldes som Ford campingvagn heter de. Det var Ford-agenturen som sålde de här vagnarna. Så den finns med i gamla Ford-tidningar. Gör de reklam för de här vagnarna. Det var när den stod på sår till försäljaren. Här har vi strömbrytaren. Den funkar faktiskt. Är det våningssäng längst bak? Eller? Ja, det är 4-bäddars. Typ 2 heter det. Jag ska visa en grej med träklubba här bak. Som man kan... Träklubba? Ja. Det står en text där. Det står det att vagnen är av krossbart glas då. Så använd träklubba vid nödläge. Och det är väl en grej som de hade i bussarna misstänker jag då. Som även hade i husvagnen här. En lite udda grej. Bord i mitten och så är det soffa på sidorna. Det är som att åka buss nästan. Då viker man ner här när man ska sova sen. Jag har lagt hit en extra madrass här. Här har du gamla madrass. Så det är smidigt att bara vika ner. Och så har man ju lite utrymme här med ventiler här uppe. Och det gäller att dra igen annars blir det jättekallt. Väl ventilerade. Och här har vi ju bestickställ här. Det här är för gamla heliga tändsticksaskarna, de här lite tjockare gamla. Man kan sätta dit den här.
Och sen har vi gasolen här. Den är lite spännande egentligen för de har satt batteriet ovanför gasoltuben. Men den här är faktiskt i drift. Gasoltuben. Den är från vagnen var ny då. Men den har jag fyllt på så det går att använda. Det är lite spännande med batteriet där då. Man får vara lite försiktig. Vad är det här för någonting då? Här har vi en Volvo PV 835. Det är alltså ett chassibygge från Volvo. Det är 57 års modell det här. Det är samma front som droskorna har då. Så den levereras ju till torpedväggen här. Karlaverken har byggt den här påbyggnaden. Den är byggd för att köra bröd med. Det är så här jalusidörrar bak och på sidan här. Även det gamla Karlaverksmärket sitter kvar där bak. Ja, den här hämtade jag upp i Rättvik, på skroten ovanför Rättvik för många år sedan. Det var ju då den här Rättviksveckan då. Det var till åka krosa med den här och sen dieseldroskan, bruksbilen jag har. Så det var en riktig syn där med åka krosa med det där ekipaget. Tyvärr har jag inte hunnit att göra så mycket med den här. Jag gjorde ett försök för många år sedan och tänkte lägga in dieselmotor i den här och byggde om framvagnen. Så att det är lite modernare framvagn. Men då när jag skulle styra bilen, då styrde den åt fel håll. Jag hade vänt styrväxeln åt fel håll då. Och sen gav jag upp. Sen har jag blivit stående sen. Men det skulle vara kul att få liv i den här någon gång faktiskt. Här har vi en 38 års modell, PB modell 51. Den är i stort sett likadan som den maronröda jag hade där uppe som har gått så lite. Den här bilen såldes ny som militärbil. Han har varit mörkblå och lackad han har nog blivit. Men sen så såldes han 38 till försvaret och då lackade de om en militärgrön hela bilen. Och satte dit lite militära grejer på. Bland annat torkare, en extra torkare då. Det var ju bara en original på de här. Han var civil sen då och då var han blåmålad genom blå metallic efter kriget där. Och så gick han fram till 1958. Då åkte han på en flygande inspektion med bilen. Den 8/11/1958 så kom polisen och tog en. Bevis om flygande inspektion har jag här. Då var det ett antal grejer som var fel på bilen, 6 punkter här. Så då var det körförbud på bilen. Då körde de en till en bilverkstad uppe i Alunda utanför Uppsala. Och då skulle vi fixa bilen där. Men det var inte gjort. 2011 var jag och hämtade bilen. De stod på samma verkstad sedan 1958. Så de var inte så snabba på den verkstaden. Ingen bra business det är. Nej, och samma fel är ju kvar på bilen fortfarande då. Men det har inte hänt så mycket sedan 2011 när jag köpte den heller då, men någon gång ska man försöka få liv i den här. Jag har fått liv i den har jag faktiskt. Motorn går runt och startar och går. Så egentligen så är det lite bromsar och få dit till motorhuv då. Och där köpte jag i samband när jag köpte ambulansen där. Så där har jag fixat alla grejer till den. Så att, det är bara det där med tid, lust och ork och få ihop en då. Det drar mer och mer emot att han får bli militär. För det är ju bilens rätta historia. Och det finns lite militära grejer till den då. Så någon gång så jag tänkte jag ska väl måla militär igen då. Här har du lite nyare grejer. Ja, här har vi lite nya Volvo. Kanske inte helt nya men... Det är ju inte bara en som nej, det är väl så här. Jag har ju varit och hämtat skrot bort omkring och sådär. När det har varit bakhjulsdrivna Volvo då har jag inte mage att skrota dem då. Så att, jag tycker det är ju kommande veteraner det här med. Eller ja, de är väl veteraner redan med. Så att, och den här gula här är ju lite udda då. Det är en Volvo Taxi från 1976 som bara gått 13 000 mil då. Så en sån är ju faktiskt värd att rädda fast det är lite modernare grejer då. Vad menar du med taxi då? Den har gått som taxibil men... Ja, den är byggd som taxi. Den heter Volvo 240 Taxi i regbeviset då. Och det är ju taxiinredning och den här gula färgen var ju taxi som hade. Och så är handtag på bakluckan och cykelställ och det var väl något som Volvo körde med för att sälja taxibilar då på 70-talet. Även 140 fanns ju som taxi då. Då var de ju också gula med en svart rand på sidan. Så den här har jag tanke att göra ordning faktiskt. I och med att han har gått så lite också. Och de flesta av de här är ju bortskrotade för de gick ju som taxi och de rostade bort det och gick många mil då. Men den här gick ju bara mellan, som jag har förstått, mellan 76 och 84 som taxi. Och då gick han väl 13 000 mil. Sen var det en gammal dam som köpte bilen och inte körde alls mycket. Och så tog han son över bilen. Och sen när han avled så köpte jag bilen av dödsbot. Det var en granne till min mor som har haft bilen. Så hamnade den här då. Och de övriga här är väl sånt som man har ramlat på för någon 500 och sådär lite här och där.
som jag har räddat från skrotning då. Det är lite modernt för mig, men det är roligt ändå faktiskt. Det här är ju lastbil och den heter ju LV 112 tror jag den här heter. Den är i dubbelmontage på och det är större än ambulansen. Ambulansen är ju lite smalare i fronten då. Huven är smalare och längre på ambulansen. Den här är bredare så. Och sen är det kraftigare ram då, så den här är byggd som lastbil då. Men det är samma motor som är i ambulansen, det är ju EC-motor på 86 hästar då. Den här sitter en helt ny motor i då. Den här bilen köpte jag av samma farbror som jag köpte duetten och den maronröda PV60 utav. Den här bilen köpte jag bara för att få huvudkråka till en maronröda jag har där uppe. Den som har gått så lite. Då köpte jag hela den här bilen. Och dyr huvudkråka? Ja, det var det. Jag är faktiskt på 10 000 huvudkråkor. Men det finns ju delar på den här. Så den är ju komplett den här. Men den är ju lite, det är lite att göra på. Det går ju redan, men det är väl inte min tanke. Jag köpte den mer som reservdelsbil. Men det är en 740 här också? Ja, den har jag haft i familjen sedan var ny. Min far köpte den 1990 och körde ganska mycket med en dubbelmontage. Den där farsan hade bara ett ben då. Så då sitter det en gas på var sida om fotbromsen. Så det är lite lurigt om man har suttit och kört en manuell bil och sen hoppar in i den här. Då blir det gärna rivstart då. Vilket det blev någon gång när jag skulle tvätta bilen åt min far. Då fick man en utskällning. Men far gick faktiskt bort 98 så då fick jag köpa loss bilen. Vi är ju 7 syskon så jag fick köpa loss den då. Sen har jag kört med den. Så nu är jag uppe i 65 000 mil. Sen började den bli lite trälig och starta ibland. Då. Tändningen funkar inte då helt enkelt. Det har varit många experter på den. Ibland funkar den och ibland inte. Men det är ingen som har hittat felet på den än idag. Så då pensionerade jag den 2012 tror jag Selinen här. Han får stått och damma här lite och mogna lite. Den hade jag svårt att göra mig av med också i och med att jag har varit i familjen så den var nöjd. Väldigt skön bil att åka i annars. Men alltså hur många bilar har du egentligen? Jag tror jag har en 61 i fordonsregistret då. Men sen är det ett gäng här ute som inte är med i registret då. Så var det en kollar någonstans så är det Volvo? Ja, det finns väl någon Merca kanske. Men de har ju tagit motor ifrån bara. Så att, nej, det ska vara Volvo ska det vara. Det är lite kul med svenska bilar då. Det kan vara svårare som sagt vara lite historier och sådär. Vart de har gått och ja, lätt att få tag i delar. Då. Det ska vara Volvo tycker jag. Här har vi en PV modell 60 som är förlängd till droska då. Jag gjorde en rolig grej, jag åkte på adressen där han har gått som taxi. Så jag åkte till den adressen, det var på Smögen och knackade på där. Och då kommer det ut en gammal gumma. Och det är ju hon som har kört bilen då, visade det sig. Ja, vad roligt. Så hon tyckte det var jätteroligt att få se bilen igen. Tyvärr är han ju omlackad till blå, han var svart när hon ägde bilen och körde den. Men hon var jätterörd när hon fick se bilen igen. Så vi åkte en sväng med henne nere på Smögen där. Och hon var tårögd alltså. Och det kom fram folk där som var äldre som hade åkt i bilen och så. Så de tyckte det var väldigt roligt att jag åkte och visade där nere i Smögen. Ja, då var jag tvungen att passa på att fråga den här damen varför man förlängde en PV60. För den här är ju avsågad och förlängd för att bli 7-sitsig. Då frågade jag henne varför man inte köpte en droska lika gärna. För de har ju funnits i alla år, 7-sitsiga. Då fick jag förklaringen av henne att de körde ambulanskörningar ibland från Smögen till Uddevalla. Och då behövde du gå undan. Och de här bilarna har ju överväxel original. Man kan ju hålla uppåt 120 med den här då, utan att köra sönder motorn. Men droskorna började varva redan vid 80 då. Förlängdes ju ett antal då, jag vet inte hur många riktigt. Vad jag vet om så finns det 4 kvar i världen av sådana förlängda PV60. Den här är lite annorlunda förlängd. Den är förlängd väldigt sent faktiskt, den är förlängd 59. Bilen är ju alltså uttagen 1950, då, så den var ju 9 år gammal när den förlängde. Och den är förlängd i bakdörr och bakpartiet, medan de andra är förlängda i framdörr och bakdörr, då, de andra som finns. Då. Så den är lite udda på det viset. Det var lite annorlunda duett. Ja, BP-duett från 1965. Det roliga med den är ju att en äkta BP-duetten har gått som BP-bil sedan den var ny då. Jag förstår att han har gått upp i Strängnäs någonstans på en BP-mack. Renoverad 92
tror jag han varit omlackad och tillsnyggad. Han har aldrig varit riktigt nedkörd, men då behövde han väl en lack då. Så då snyggas han upp då. Så det är lite fränt att det är en äkta BP-bil. Och ofta så tog de ju vita eller beigea duetter och lacka när de gjorde firmamålade bilar då. Så den här är ju beige inuti då. Ja, den går bra faktiskt. Den hade jag här nu och hämtade en gammal PV 444 fick av en farbror här. Så den funkar bra att köra med också. Vad har du för någonting här? 444, 53. Det är väl ingen märkvärdigt med den riktigt. Det var en farbror som hade blivit av med sitt garage som ringde och frågade om jag ville köpa den. Så. Och sen hade kopplingen pajat för den. Så jag åkte och köpte bilen. Så håller jag på nu och plockar ihop med ny lamell här och lite sådär. Den är besiktad och körklar annars. Det varit lite förhastat köp. Men det är så där folk kommer och frågar om man vill köpa det ibland. Och sen har vi en liten Volvo-sugga med här uppe. Ramlade jag på för ett par år sedan. Det var farbror som ville köpa en motor av mig till den. Men så var det att jag köpte bilen av honom istället. Så den är lite frän. Det är ju som en Volvo-droska fast det är en militär modell. Så den ska väl plockas ihop här vartefter. Så de är lite fräna. Ja, folk har ju använt dem som offroader och byggt om dem med dieslar och V8 och sådär. Det finns inte alls många med sidventilsmotorn kvar i. De vart ju sönderkörda. Så tillverkas det ju bara en 720 stycken. Så de flesta har gått åt nu på senare år. Så nu börjar det bli värde i de som är original, har det visat sig. Jag ska väl göra en original, tänker jag här. Så det kan vara kul att få liv i den där. Det är ju en 54 års modell. Det här var dammig. Ja, det är lite roligt. Det var en bonde i närheten här som skulle lägga ner sitt jordbruk och lämna sitt arrende. Så jag var förbi här och frågade om jag ville köpa den här Amazonen. Den var ju inställd 92 av första ägaren på en loge där. Så det är bara en brukare på den. Så jag köpte den och drog hem den här och skrämde liv in. Och då besiktade gjorde jag väl 2017 här nu då, med blanka papper. Men så man har försäkring med, så då ringde jag min vän som veteranförsäkrar bilar. Och då tar de ju foto och så på bilarna. Och han tyckte att de var lite dammig i bilen. Men då sa jag åt den att jag vill ha en så här då, fynd dammet kvar på. För det är sällan folk har kvar det. Försäkrade den här bilen med dammet kvar på då. Och skrev in där i försäkringen. Så han sa att det är den första bilen som veteranförsäkras med fynddammet kvar på. Berättade han för mig då. Bara gått 11 000 mil och är helt orörd bilen då. Som nu är inuti i kofferten och så i övrigt då. Inte ett rosthål under eller något. Så den är välbevarad. Ja, här har du kört lyxbil. Ja, jag råkade ramla på en 780 Bertone då. Det är några år sedan. Jag har väl fixat lite grann på den då. Det var lite bromsar och lite bränslerör och lite att fixa på den. Det är lite för nytt för mig egentligen, men ja, jag fick inte rätt pris då. Så. Och man har ju tittat på de här sedan man var barn och man tyckte det var riktig lyxbil då. De kostade ju som 245 ungefär då på 80-talet. Kostade runt 320 000 då, 87. Så att, det gav ju inte jag för den här nu då, men ja, det är kul att ha en. Jag tycker det är skönare komfort i en 740 när det är tygsäten och så. De här är lite sportstolar i de här och man sitter inte riktigt bra tycker jag inte. Och sen är det krångligt med 2 dörrar. Lite besviken är jag på komfort och så, men ja, det är kul att ha en för det. Så, vilka fantastiska bilar. Ja, tack. En härlig samling du har. Ja, de har förökat sig med åren. Tusen tack för att du har tagit dig tid och visat upp dina bilar. Tack själv. Uppskattas verkligen. Ja. Vi säger på återseende. Vi kanske syns någon gång framöver här. Det kanske vi gör. Ja. Trevligt. Hej på det. Tack så mycket. Hej.